Tja! Idag blir det löpning. Häng med på en löprunda. Ska vi snacka löpning. Hej och välkomna till avsnitt 8. Som utlovat blir det löpning idag. Så jag tänkte kombinera då en löprunda. Vi ska prata lite löpning, tips och tricks och fallgropar. Så häng med. Jag var ute och springa en sån här morgon. Det är helt fantastiskt. Men jag tänkte att ni får hänga med här idag. Nyköping, jag tänkte visa lite av det. Och sen lite löpning då, vad man kan göra och inte göra. Som är bra och dåligt. Mina erfarenheter där. Fantastiskt vackert här. Men min resa börjar ju för 7 år sedan. 7 eller 8. Jag har hållit på mycket med cykling innan. Men sen kom jag på det med löpning att det är ju så himla lättillgängligt. Det spelar ingen roll var man är i världen, så kan man liksom gympaskorna, pulsband och klocka ska man med sig. Så därför börjar jag med det. Sen har jag haft en liten sån grej att springa milen i olika länder och städer. Jag vet inte, 25. Ja, liten parentes. Men om jag hänger med hela vägen idag så tänkte jag gå igenom den här rundan i telefon. Lite statistik och så här hur fiffigt man kan göra med Garmin och hur mycket man får veta om sig själv och löprundan. Så häng med hela vägen idag. Det viktiga för mig är de här långsiktiga målen. Därav halvmaraton och maraton. Nu är ju maraton ganska extremt. Men det ger ju mig motivation att hålla på hela året. Liksom inte slappna av i det här. Så det är ett litet tips. Sen just maraton, det är ju extremt tufft. I alla fall för mig. Den här sista milen på maraton, 15 kilometer, de är ju en pina. Det är skönt att komma i mål. Men sen är det ju lite så här material och sånt som jag pratade lite om en annat avsnitt, men jag tänkte visa lite de skorna jag springer på nu när jag kommer hem. Lite pulsband och sånt som man behöver. Sen lite tips och tricks. Första maraton jag sprang då, när jag kom hem då ställde mig i duschen och blödde runt pungen och hade pulsbanden, heta bröstvårtor, stora köttsår. Oj. Så det är ju kanske inte att rekommendera, eller man får tejpa allt helt enkelt. Jo, då fick jag tejpa bröstvårtorna. Det är ju så här tips. Man måste springa långt. Det blir mycket skav. Tröjor och grejer. Men sen finns det ju den här. Det finns några sådana undersökningar att det är 20 saker som händer i kropp och hjärna när man springer. Och det är verkligen så att när man kommer hem från en löprunda får man inte ett rus men ett välbefinnande som är ganska skönt tycker jag. Det får ju också med fortsätta. Men sen är det mycket material. Som sagt, jag ska visa lite skor och lite sånt vad man kan. De kostar lite pengar, men i slutändan så tror jag att det hjälper, och det har hjälpt mig mycket med just skadebiten. Och skador är ju en grej i löpning, framförallt när man springer mycket asfalt som jag gör. Jag åkte på hälsenan här
förra året var det. Förra året. Nej, förra året. Förra. Och det var ju 3-4 månader rehab innan det ens gick att springa igen. Det var kämpigt, men man fick cykla istället. Men då gör ju det här med material, skor, hävdar jag att det blir liksom mindre slitage. Det görs ju mycket Nike, men det finns ju alla andra fabrikat. Men skorna idag som kostar lite är faktiskt väldigt bra. Sen har jag ju fått en del så här kommentarer och jag kan hålla på med det där i veckan och så. Men löpning är ju det som egentligen kortast tid och mest effekt jämfört med cykling. Och som man kollar på 4-5 timmar så räcker det 40-50 minuter. Det är något helt annat. Så där tycker jag löpningen är skön. Sen lite så här roliga grejer med maraton. Jag har ju 5 stycken. Ingen har gått riktigt bra. Det var någon jag la min busskur och vila i Stockholm. Det var lite kul. Men det är tufft. Det är långt. Det gäller att förbereda sig. Men mitt stora problem är långrunderna. Att du måste ha 3-4 riktiga långrunder innan ett maraton. Sen en halvmara, det funkar ju med kroppens fettdepåer så det räcker liksom till eftersom det är kort tid. Så där har jag haft lite fart faktiskt. Jag tror 1:41 eller sånt. Det är ganska bra. Jag är på med något som kallas för World Marathon Majors. Och det är de 6 största maraton i världen. Jag har klarat av Chicago och Berlin och har New York i år. Sen är det Boston nästa år. Och sen har jag då Tokyo och London. Och att springa de här stora. Ja, Berlin var efter med Chicago, det är ju helt otroligt också. 1 miljon människor som står längs banan. Det är som att springa på en fotbollsarena. Egentligen hela loppet. De säger ju att New York Marathon är det värsta. Det ska ju vara över 2 miljoner människor som jag tittar. Det får vi se i höst. Men just hur alla stadsdelar ställer upp och har sin egna jippon är skithäftigt. För dig då som kanske vill börja träna, har svårt med motivation. Jag berättade att jag vägde nästan 100 kilo innan jag började med det här. Idag väger jag 79. Har faktiskt varit nere på 69 när det var som extremast. Men tipset är ju att köpa då ett par riktigt bra skor, en klocka och ett pulsband. Så kan man liksom hålla koll på det. Och sen börja med små runder. Kanske varannan dag, var tredje dag. Börja därifrån så kommer kilorna börja trilla av ganska snart. Men vara noga med att inte vara ut för länge och inte för fort. För då kommer knän och hälsenor och sånt. Det är mitt tips. Och jag kan lova att den kommer må så mycket bättre igen efter en månad eller 2. Både fysiskt och psykiskt. Så det är ett tips. Ja, jag är snart nere vid hamnen i Nyköping. Roligt vackert att springa här. För er som inte bor i Nyköping, tips att besöka på sommaren. Äta glass. Men sånt här, börja morgonen med sånt här, det är ju, ja, det är upplyftande. Det är svårt att bli negativ då.
kommit till Nyköpingshus. Fantastiskt vackert här också. Här kan man se någon så här gästabudspelen på somrarna. Tips. Vackert. Sen om man pratar pengar på de här stora loppen så vi sprang ju Belgrad Marathon för 3 veckor sedan. Det kostar 400 kronor plus resa då. Det är ju inte farligt. Jag tror Stockholm Marathon idag ligger på 1100 någonting. Sen de här stora kostar ju då med resor och du måste ha såna här färdiga paket. Så jag tror New York det går på över 40 nu som ser ut. Sen kan man ställa sig på väntelister och ha tur och kanske få för 6-8 tusen. Men det är väldigt skillnad. Jaha, det var 8 kilometer då idag. Vad behöver man då? Vi börjar med telefonen här så har jag en sån här liten app här under träning. Så, då kan man då se dagens runda här. Och här finns det då hur mycket statistik som helst, men 8.53 har sprungit i puls. Det gick inte så fort. Så blir man vidare här, statistik. Ja, det finns ju allting här. Varv, det är per kilometer. Ja, diagram, här kan man se allting. Puls. Det här är väldigt roligt och det här lagras ju hela tiden varje runda. Så att ja, jag tycker det är jättekul. Jag ser många stopp här nu, men det var det för jag på att filma. Det är vilken sko jag har. Men det här är jättekul för att kunna följa hela resan. Och sen även kan man ju ställa in på en sån här då vad man ska göra härnäst. Och då kommer klockan tala om då hur du ska träna. Men det här är ju Garmins variant då. Sen finns det ju säkert andra också. Men jag kör ju den här nu. Garmin. Ja, den här är fantastisk. I karbon, det tycker jag är coolt. Men ja. Sen om man pratar skor då så. Det här är ju, jag har ju visat det förr men jag tänkte visa igen. Det här är en träningssko, den kostar dryga 2000 och den är väldigt, väldigt snäll mot hälar och senor och knän. Så jag kan varmt rekommendera den här. Och sen så när jag springer maraton då kör jag ju med den här och det här är en ännu lättare sko och en väldigt fjädring. Det är nästan så du flyger fram när den är ny liksom. Så det är skor. Sen så pulsband då. Jag kör ju Garmins pulsband. Det gör ju att du får all den här informationen om puls och allting sånt. Och sen måste man ju ha glasögon. Det är ju ett måste. Ursäkta, det var lite skakigt. Kanske lite andfådd eller något. Men jag hoppas ni gillar det och tryck gärna gilla-knappen. Skriv en kommentar. Blir jag jätteglad. Sen avsnitt 9. Fortfarande inte klart. Däremot 10 tänkte jag gå igenom det här med YouTube. Hur det känns och vad som har hänt. Och om jag ska fortsätta med det här projektet. Superkul att ni kollar. Ha en fin dag. Hej då.